Det er min hund. Din hund? Mm. Har du en hund? Mm. Jeg har en hund. Den heter Tito. Men hvad laver den i bagagerummet? Det er for, at den er død. Den skal jo begraves, ikke? Hvad? Skal den ikke begraves? Jo, jeg ville ikke besvære dig med det, når jeg kom hit som gæst første kvelden. Jeg vet, at jeg burde have sagt det, og jeg ber om ursäkt for det, men... Hvor har du fået den hund fra? Jeg vidste ikke, at du havde hund. Nej, men du ved jo for fanden ingenting om det. Nej, skal du ikke ud og sælge tøj? Og så har du en stinkende hund liggende i din bil? Men jeg har jo tænkt at begrave den. Ja, men den skal begraves nu, i dag. Hvordan døde den? Jeg bakkede på den. Du kørte den ihjel? Jeg siger, at jeg bakkede på han. Han brukar aldrig sitta bakom bakhjulen. Det er tragisk. Ja, ja. Det kan man roligt sige. Godt. Så går jeg op og begraver den. Og så går du besøge den i morgen. Okay? Jag har sett det någonstans. Det tror jag inte. Kan du inte sätta dig? Är det något du vill? Jag har sett dig förut. Eller hur? Har jag inte det? Det vet jag inte. Du var helt borta. Brydde dig inte. Jag är också uttråkad. Hallå? Maria? Är du Eddies kompis? Pratar du inte? Kan du inte prata? Du är Eddie. Jag är också Eddies kompis. Det är mest Eddie.
Eddie. Det har aldrig varit riktigt meningen. Det blir ju så när folk är skyldiga en pengar. Man måste... Så måste man ibland använda den. Det är ingen man vill. Förstår du? Nej. De förstod inte heller mycket, men de förstod väldigt bra efteråt. Då var det väldigt klart för dem. Du ska vara rädd om den. Du ska vara försiktig, försiktig med den. Kan det verkligen bara börja brinna så här av sig själv? Nej, jag letar efter Bamse. Bamse? Ja, hunden min. Han kom inte hem. Han brukar alltid komma hem på kvällen och lägga sig under favoritstolen. Du har inte sett honom? Nej. Nej, nej. Jag trodde väl det. Men du kan ju säga till om du ser honom någonstans. Bamse! Hvad farve har din hund? Den er brun. Kom herop! Kom herop! Hvad farve er den? Den er brun. Brun? Ja, brun. Er din hund brun? Hvad? Er din hund brun? Hvad er det? Hunden brun, hvad? Den er brun. Er den brun? Hvad? Var det dig, der brændte laden ned?